Scott Buttergood har tappat bort en massa djur. Ja, jag vet, det låter ju helt sjukt. Scott Buttergood är en av Buttergood-bröderna från Epona. Deras pappa Valdemar är snubben som verkar driva mycket i Epona. Folk verkar i alla fall livrädda för honom. Vi har förstås inte träffat Scott än eftersom Cassie inte har öppnat Epona. Men vi kommer träffa honom idag. Så vi pratar med Tan en gång till. För hon kommer förstås leda oss till Scott. Han har tydligen med sig en supergullig flock djur hit. Men han verkar ha i trubbel med tanke på hans ansiktsuttryck. Men han ser ju faktiskt alltid ut sådär, så jag vet inte ifall det hjälper så mycket. Så vi går och pratar med honom och ser vad som händer där. Som Tant säger, varför anmäler sig den här snubben som festivalvolontär? Av alla människor som hatar andra människor. Scott Buttergood, vad är det som pågår? Har vi sett några djur som vandrar runt helt planlöst? Än så länge är svaret nej. Djuren skämmer ut honom. Katastrof alltså. För en gång skulle han försöka göra en bra sak. Typ volontära på festival. Men han har tappat bort alla sina djur. Och kan det vara ett sabotage? Eller? Han tänker varulvar. Den här snubben är ju sjukt paranoid och tänker alltid att det är varulvar eller vampyrer som gör någonting. Så han tänker att djuren har kanske inte hunnit så långt. Så vi kanske kan hjälpa honom att hitta dem igen. Det gäller åsnor, föl och kor och får. Så åsnor och föl är snälla och bara hänger med igen. Trevligt och enkelt. Kor och får däremot behöver man valla fram. Och det kan vara lite svårare. Så då är ju frågan hur många djur jag ska hitta. Så vi samlar på oss hans uppdrag här. Vi ska hitta ett försvunnet djur. Okej. Så någonstans i Morland bör de vara. Och för det så får jag både häst-XP och poletter. Och ingenting visas på min karta. Så jag får bara hoppas på det bästa. Men han säger ner i Måland. Så om vi börjar ner mot Måland så kan ju det vara en bra start. Och se om man hittar någonting på vägen. Jag vet ju inte heller exakt vad jag letar efter. Så det är ju spännande. Men här har vi ett föl. Är det jag letar efter? Och då är min fråga, kan jag hitta flera djur direkt? Men vi börjar så här. Och fölet följer efter mig bra. Ni ser att det här är en liten version av min häst Nova. Det här är den hästen som... Det är så som min häst Nova ser ut i Startable Horses-appen. När man börjar föda upp henne. Fölet kommer långt där bakom, men det följer med i alla fall. Så det är bra. Och där är fölet tillbaka. Och då tror jag att det var det uppdraget vi hade först. Så att om vi hittar fler djur så tar jag tillbaka dem hit. Och jag tror att det blir något dagligt uppdrag då. Eller nej, just det uppdraget var nog ensamt. Och så är det de här valla vilsna djur som blir ett dagligt uppdrag. Så han är lite för snäll för det här. Det känns lite skumt, men okej. Så fölet är här. Och jag tänker gissa att man kanske kan hitta fler djur per dag. Jag har inte en aning faktiskt. Det känns inte att jag har nog information om det här. Men minst ett djur per dag i alla fall. Det är trevligt. Och så får man lite extra poletter. Och jag behöver poletterna. Desperat. För det finns mycket som jag vill ha. Och på tal om poletter. Häng kvar till nästa avsnitt. Vi ska titta på fler föremål som kommit hit till festivalområdet att köpa. För både starcoins och poletter.